Nu blev det måndag igen och ni är välkomna till Trading Directs Spotlight-analys. Tobbe Rosén som står för den tekniska analysen, han börjar på det idag och jobbar sig nedåt. Så han kommer köra Dextech Medical, Double Bond Pharmaceutical, Easyfill och hela vägen ner till Envirologic. Dessutom har vi två stycken bubblare idag. Det är Klein Scientific och Wonderful Times Group. De här två är spännande tycker jag och jag tycker att vi kan börja med att spana närmare på den sistnämnda Wonderful Times Group alltså. De utvecklar och säljer produkter för den nordiska barnmarknaden. Och de har själva gjort verksamhetsuppdelningen med underhållning och lek och barn. Där underhållning är av typen brädspel till exempel. Med lek menas leksaker och med barn är det till exempel barnvagnstillbehör man menar. Och jag fick upp ögonen för det här bolaget relativt nyligen egentligen. Det har ju funnits på börsen ganska länge. Och det var väl egentligen tack vare deras kursrusning. Jag märkte att det går liksom inte att jobba på en börsredaktion och missa när ett bolag sticker iväg tresiffrigt på några månader. Och i dags dato är Wonderful Times Group upp 123% sedan årsskiftet. Men när man kollar lite djupare på det här så har det inte alltid varit en framgångssaga. Och det blir nästan slående tydligt när man zoomar ut grafen en bit. Som ni ser så var det skidbacke rakt ner från våren 2012 när de noterades till sommaren 2014. Och sen har kursen legat och skvalpat där sedan dess. Och den här tresiffriga uppgången vi har i år det gör knappt avtryck i ett större sammanhang. Men vad är det senaste? Ja, i kvartalsrapporten i slutet av maj går det läsa att man spår högre omsättning för helåret och att man fått koll på kassan till den grad att man vill föreslå en utdelning i år. VD Sofia Ljungdahl, hon kommenterar utdelningen så här. Vi har därmed all anledning att förvänta oss att helårets försäljning kommer att hamna över föregående års. Detta är givetvis mycket glädjande och stärker vår styrelse i sin beslutsamhet att vid årsstämman 2019 föreslå en utdelning för verksamhetsåret 2018. Detta ska inte ses som en engångsutdelning utan som en årligen återkommande överföring till våra trogna aktieägare. Och utdelningar i sig, de påverkar ju inte den personliga avkastningen eftersom att kursen i regel sänks lika mycket med det som utdelningen är på. Men just att Sofia Ljungdahl påpekar att det är en återkommande överföring ger ju ett signalvärde att hon känner att kassan kommer vara stabil framöver. Och det är väl det självförtroendet som återspeglas i kursen tycker jag. Hörrni, när jag är tillbaka ska vi snacka om Klein Scientific, men nu låter vi Tobbe Rosén ta över i rutan för dagens tekniska analyser helt enkelt. Varsågoda! Tack för det Martin. Det har varit en del stök förra veckan bland annat inför G7-mötet som väl inte ansågs bli någon hit precis. Och tittar vi i USA så var det inledningsvis positivt. Vi bröt upp med positivt gap och uppgången fortsatte så de amerikanska börsen utvecklades ganska väl. Och nu har vi kommit upp till en intressant motståndsnivå. Där vi ser en del negativa divergenser och dessutom rätt så hårt spända korta momentumindikatorer. Jag tror trots allt även om vi nu får en inledande rekyl när veckan inleds här så tror jag absolut att siktet är inställt på nya högre höjder åtminstone på de amerikanska börserna. När det gäller den svenska börsen så inledde den också den här förkortade handelsveckan uppåt, men redan efter några minuter så sattes veckohögsta vid 1578,5. Och sen har vi då haft lite skvalpiga rörelser för att få en så kallad lång legged doji, ganska långa svansar, men en liten box i fredags. Och jag tolkar det här som att det är fortsatt risk för lite skvalpiga rörelser, åtminstone när det gäller den svenska börsen. Det är dags för 10 nya aktietorgsaktier och då börjar vi på Dextech Medical som har haft en spännande resa senaste tiden ner till Envirologic. Och bubblare idag det är Wonderful Times Group och Klein Scientific. Men vi slänger oss över till graferna direkt tycker jag. Så där, då var vi inne och tittade bland graferna istället och vi ska som sagt börja med Dextech Medical. Och det har kommit lite positiva besked kring någon avslutad fas 2B-studie har jag för mig att läste någonstans. Förra gången jag tittade på den här aktien, det var det 9, och alla de som jag kommer titta på nu, det var det 9 april.
har jag skrivit här. Men här står det 22 mars. Nu blev jag lite osäker här. Jag tror det var den 9 april faktiskt. Hur som helst så sa jag då att det är positivt om taket i den här fallande kanalen tas ut. Och om vi sen får ett utbrott upp över den här långsiktigt fallande motståndslinjen. Och det har vi fått. Det som nu är lite grann som vi ska hålla koll på, det är ju den här, det här motståndsområdet som vi har mellan 40 och vad är det, upp mot 48 kronor någonstans. Här har vi ett tufft motståndsområde, kan säga här. Och det ser vi genom att när vi har kommit upp i den här området tidigare, så ser vi att vi har fått långa svansar på ovansidan där säljarna har tagit över, och det ska vi absolut hålla koll på. Det som också är någonting att ta med i beräkningen, jag brukar säga att man ska vara försiktig med att säga att när dagsmomentum RSI 14 har kommit upp över 70, speciellt i stigande trender, så ska man vara försiktig och kliva av när vi passerar 70-nivån. Men däremot när vi börjar komma upp på de här nivåerna som vi är nu, uppe kring 85-90 och däromkring, då är det väldigt stor risk för att vi får en rekyl. Men om den rekylen leder till först och främst självklart att vi får nya högre lågpunkter någonstans, var det nu hamnar någonstans. Men sen helst av allt så vill jag gärna att Fibonacci 50% nivån av den här uppgången, var de nu hamnar, inte punkteras, utan att köparna kommer tillbaks innan den nivån. Det brukar vara det bästa. Så en positiv candlesticksformation i samband med rekyl. Förra gången så var jag helt neutral till Dex Tech Medical, men nu har jag ändrat det till en 4. Det innebär att jag tycker att vi ska tillämpa mer trendföljande strategier, och då brukar man göra det enklast för sig om man försöker leta upp fortsättningsformationer i samband med rekyler. När det gäller Double Bond Pharmaceutical så sa jag förra gången att den visar eventuellt lite tecken på att mejsla ut en botten kring 1,50. Men än så länge så är det mer att bevisa. Och som det ser ut nu så kan vi konstatera att det verkar vara en korrekt bedömning. I alla fall har det blivit så. Vi har nu fått en del nya, lite högre lågpunkter som har följts av en ny högre topp. Och om vi nu får en ny högre lågpunkt igen här, så är det också en positiv pusselbit. Förra gången jag tittade på den här så sa jag att det var en tvåa, alltså en fallande trend, och stor sannolikhet för att det skulle få nya lägre lågpunkter. Men det ser vi nu tecken på att det håller på att brytas. Och jag har bytt det här från en tvåa till en trea. Vi ser alltså lite grann tecken nu på att köparna är på väg tillbaks. Men aktien har ju definitivt mer att bevisa. Vi har ju tuffa motståndsområden när vi kommer upp här strax under 4 kronor här strax ovanför 5. Men betydligt mer positiv bild nu än vad vi hade för, vad blev det, 2 månader sedan någonting. Nästa aktie som vi ska titta på, det är Easyfill B. Förra gången så satte jag en 3 på den här, och det gör jag även den här gången. Vi ser att det har inte hänt jättemycket nytt. Jag pratade om den här fallande motståndslinjen och att vi hade haft en fallande primärtrend, alltså 200 dagars glidande medelvärde, att den hade börjat plana ut, och det ser vi fortsatta tecken på att den är nästan helt platt. Så jag är fortfarande helt neutral till Easyfill. Men det jag ser, jag är fortfarande neutral, men det jag ser så tycker jag ändå att det är en del positiva pusselbitar i form av den här lågpunkten har ju då, sen har vi sett att den här toppen har tagits ut efter den lågpunkten, och det har följts av en ny högre lågpunkt som har följts av en ny högre toppen, den som vi såg här, och det har sin tur eventuellt har följts av en ny. Så vi har absolut ett utseende som kan bli en positivt stigande kortsiktig trendkanal, men lite tidigt fortfarande, men pusselbitarna bör komma på plats. Vi får se om de fortsätter. Sen nästa aktie, det är Eat Good, och förra gången så sa jag att det är en 3 på den här, och jag sa att vi hade en väldigt positiv reversal här nere från 1,70 med flera följande positiva candlar, sa jag. Och jag sa då att om 2,80 tas ut och hålls, så är det ytterligare en positiv pusselbit, och det kan tala för att vi eventuellt håller på att se en bottenformation håller på att mejslas ut. Och nu, jag satt en 3 förra gången, alltså helt neutral, just det, faktiskt fortfarande en 3. Även om vi nu ser att den här nivån som jag pratade om då, vid bland annat 2,80, har tagits ut. Aktien noteras ju nu då
vid här borta vid 3.20 någonstans. Så det är ju naturligtvis en svagt positiv pusselbit, men det är lite tidigt, och varför jag är lite skeptisk, eller låter skeptisk kanske, det beror på att vi ser de här, hur vi nu ska tolka dem, de här svansarna på ovansidan som är ganska påtagliga. Att säljaren har tagit över med ganska stor kraft, det gör mig lite bekymmersam, speciellt när vi befinner oss i en neutral, helt platt eller kanske till och med svagt fallande primärtrend, 200 dagars glidande medelvärde. Så jag säger fortfarande faktiskt, även om det lilla vi har sett sen föregående analys är svagt positivt, så är jag fortfarande neutral till svagt, svagt, svagt positivt skulle jag vilja säga. Nästa, det är Ecoclim, eller Ecoclim Group heter det väl egentligen, Trelaria här, jag tror det heter det. Förra gången så satte jag en 4 på Ecoclim Group, och då sa jag att jag är neutral till svagt positivt. Vi har ett gyllene kors, vad är det för någonting? Jo, ett gyllene kors, det är när vi ser att aktien stiger samtidigt som 50 dagars glidande medelvärde bryter upp över 200 dagars. Och om bägge lutar uppåt när det här korset effektueras, så säger man att det är ett äkta gyllene kors. Och det är alltid positivt. Primärtrenden har därefter vänt upp. Vi ser att vi har haft en del återtest här. Vid primärtrenden har testats av flera tillfällen. Vi tittar ju på den här den 9 april. Det var här borta. Då fick vi sen ett återtest. Ny högre topp. Nytt återtest som har följts av en ny imponerande uppgång upp mot 10 kronors nivån. Jag satte en 4 förra gången som stigande trend och större sannolikhet för fortsatt uppgång. Jag sätter samma sak nu. Dock så är aktien lite grann överköpt för tillfället. Med andra ord, vi ser att dagsmomentum har varit väldigt högt upp, och vi ser nu att vi har någon form av kontraktion eller pausformation här. Men förutsättningarna är väldigt goda för att den här aktien ska fortsätta uppåt, tycker jag. Ecocomb har vi här, eller Ecom, förlåt. Och förra gången så satte jag en 3 på Ecom. Jag sa att det kan vara början på en bottenformation som vi ser här. Jag skulle dock vilja se att 70-öresnivån tas ut och hålls och led eller följs av en ny högre lågpunkt, sa jag då. Vad har hänt då? Ja, om vi tittar sen den 9 april, det var så här borta, så kan vi konstatera att vi har fått en ny lågpunkt här, och att aktien fortfarande befinner sig i någon form av trading range som kanske kan ritas sådär. Och den här 70-öringen som jag pratade om då, den är ju den toppen som vi hade här borta. Jag vill gärna se att den tas ut och hålls, och att kursen etablerar sig ovanför primärtrenden och så småningom den här 70-öresnivån. Så jag satt en 3 förra gången, och det kommer bli samma sak den här gången. Jag säger att jag är neutral till den här aktien. En som däremot inte jag är lika positiv nu till som jag var för den 9 april, det är Ecorub. Orsaken till det var att jag då sa att det här var ett spännande läge och att kursen hade stigit. Zoom in så vi ser var vi var någonstans. 9 april här borta. Jag sa att vi är på väg att testa den här stigande stödlinjen, och inte jättelångt kvar ner till primärtrenden. Men om de här nivåerna punkteras så kommer jag bli mer negativ. Håller de och det leder till nya högre toppar och nya högre bottnar, då kommer jag vara fortsatt positiv till Ecorub. Men som det ser ut nu så är det istället så att den här stigande stödlinjen, den har punkterats. Kursen har tagit sig ner till primärtrenden, legat där och skvalpat omkring ett par veckor. Och sen fallit tillbaks ner och etablerat nya lägre lågpunkter. Och det här ser jag som en negativ pusselbit. Och om inte kursen ganska snabbt tar tillbaks på det MA20, den blåa och den svarta 200 dagars glidande medelvärde, så kommer jag övergå till att bli mer negativ. Just nu så är jag neutral till svagt, svagt, svagt negativ. Sen har vi, nu ska vi se var vi är någonstans, i Imotra är vi på nu. Här var jag positivt inställd förra, nej det var jag inte alls, nu tittar jag på fel aktie, förlåt. Jag hade en 3 på den här, jag var helt neutral förra gången. Och jag är fortfarande helt neutral. Tycker man ser kanske en liten tendens till ännu mer säljtryck, och är det så att aktien fortsätter och visar tecken på att etablera sig under den här svagt fallande på mättrenden, så tror jag det är mer nedgång att vänta faktiskt. Nästa aktie, det är Enrad. Och den har vi här.
Förra gången så satte jag en trea på den här. Jag tyckte den var neutral, inte så mycket data att gå på, sa jag. Men det lilla vi ser, det är ett eventuellt utbrott av den här fallande motståndslinjen som vi hade här. Och nu tycker jag att vi skönjer det. Men det är fortfarande alldeles för lite data, även om vi nu börjar se primärtrenden här som är svagt, svagt, svagt fallande. Det är naturligtvis positivt att få nya högre lågpunkter som följs av nya högre pivottoppar däremellan. Men lite för tidigt för att ropa hej, utan jag är neutral till den här aktien fortsättningsvis. Och sen har vi Envirologic, och här satte jag en trea förra gången. Och det här stämmer inte riktigt. Nej, det gjorde inte alls. Jag satte en tvåa förra gången. Jag ber om ursäkt där. Tvåa satte jag. Men den har stärkt ordentligt. Jag sa så här, jag vill se att köparna kommer tillbaka och tar tillbaka primärtrenden vid eller kring 4,50, den här linjen som jag hade markerat här. Och är det så att den nivån tas ut, 4,50 ungefär, så kommer jag tolka det positivt och svänga över och bli allt mer positiv. Och det som har hänt nu är att aktien har tagit ut den nivån och gjort det med tydlighet och med kraft. Så det är ett allt mer positivt utseende. Det som är lite bekymmersamt just nu, det är att dagsmomentum RSI-14 börjar komma upp på en förhållandevis hög nivå. Och framför allt om vi tittar på bredden mellan Bollingerbanden, den är över 35%, så får jag en varningssignal i mitt system. Nu är den 80%. Det är alltså 80% mellan det övre och nedre Bollingerbandet. Och dessutom så är det nästan 40% ner till primärtrenden. Det gör att det är stor risk för en rekyl, men en rekyl som inte punkterar och etablerar sig under 20 dagars glidande medelvärden, den blåa här, ser jag som hälsosam. Och i samband med en positiv candlesticksformation så är det helt klart förmodligen ett bra läge att kliva på för uppgång. Tittar vi sen på VTG, eller Wonderful Times Group, som vi har med som en av bubblarna, så hade jag en fyra på den. Jag tittade på den senast den 24 maj. Och då skrev jag och sa jag att det var en positiv rapportreaktion och vi därefter hade fått nya högre bottnar och toppar. Och nu har priset fortsatt upp mot nästan 16 kronors nivån här, 15,80 som högst. Och det är ju väldigt, väldigt starkt och väldigt bra. Men jag tror det är svårt att jaga priset även här, så en rekyl ner mot den här zonen kring 20 dagars glidande medelvärde någonstans följt av en positiv candlesticksformation. Helt klart värd att haka på. Så jag hade en fyra förra gången, jag har sett en fyra nu med. Det innebär att jag tror att det är mer förutsättningar för fortsatt upp än nedgång. Och sen den sista men inte minsta, så har vi Klein Scientific. Här sa jag den 5 april att jag är neutral till aktien. Men den ser ut att inom kort kunna eventuellt bilda någon form av lågpunkt. Och nu ser vi att aktien har kommit ner, och i fredag så fick vi en väldigt kraftig impulsartad candle. Och det, jag var neutral förra gången, jag är faktiskt fortfarande neutral, men jag tycker att det här är en första tidig, visserligen, men första väldigt positiv pusselbit. Och är det nu så att det sen leder till nya högre lågpunkter och sen vidare motståndsnivåer tas ut här framöver, så kanske vi får se en så kallad 1-2-3-vändning. Jag kommer återkomma till det i så fall. Men det var de aktier jag hade för idag. Så det här var allt jag hade för idag. Jag kommer att vara tillbaka förhoppningsvis på torsdag igen. Då sitter jag i för sig inte på samma ställe, så jag hoppas att det funkar ändå. Jag kommer sända från bilen eller om det blir något hotellrum eller någonting sånt där. Men vi chansar. Hoppas att det funkar. Tack för det, och åter till dig, Martin. Tack för det, Tobbe. Ja, jag lovade Klein Scientific, och Klein Scientific ska ni få. Det här bolaget har ett patent på en speciell nanoteknologi som gör det möjligt att styra mänskliga cellers funktioner. Och det här är ju fruktansvärt användbart inom området som kallas life science. I morse fick jag faktiskt tag på Niklas Holmqvist, som är medgrundare i Klein, som berättade att de precis nu i veckan håller på att flytta in i nya lokaler hos AstraZenecas BioVenture Hub i Göteborg. Och dels är det en hotspot för life science, och det underlättar ju naturligtvis försäljningen. Men det innebär också tillgång till nya och bättre rustade labb, berättade Niklas. Angående vilka triggers det finns i närtid nämnde Niklas storkunden Liv Diagnostics, och han sa: inom en snar framtid hoppas vi att de i sin tur tar viktiga steg framåt i sin affärsutveckling. Och det är något vi tror kommer skapa mycket värde och spilla över på Kleins värde.
Vår strategi här är att vara en komponent i deras produkt som i sin tur har en miljardpotential varje år. Ja, och kursen då? Här i en graf så ser vi att kursen sedan årsskiftet har varit klart volatil. Och idag är Klein ner nästan 30% sedan årsskiftet. Men än finns det väl liv. I fredags förra veckan kom en kursrusning på ungefär 20%. Vilket man också kan se här i högra kanten av grafen. Någon direkt kommentar till kursen ville dock Niklas Holmqvist inte ge. Men vi får se om det spiller över lite värde till Klein framöver så att de kan återhämta det här årets kurstapp. Nu är dessvärre programmet slut och jag får väl tacka för att ni kollade. Har ni några frågor eller utsikter så går det Har ni frågor eller åsikter går det utmärkt att vädra dessa i kommentarsfältet nedan. Hjälp oss gärna genom att likea och dela och prenumerera på kanalen. På återseende.